Peder Engdahl, han är hovslagare och B-tränare. Vi såg att du har en logotyp, Peder. Vad är historien bakom den? Nej, det var en kund till mig som tyckte att jag ville ha en logga, så han fixade det på någon gång. Början 90-talet någon gång. Så att, ja. Har du skott sedan början på 90-talet? Ja. Det är ju ett jobb som många säger att får de inte ont i ryggen? Hur mår kroppen på en hovslagare med 30 års erfarenhet egentligen? Ja, jag opererade en bågen en gång och ja, lite sprutor i ryggen har fått och lite ont i knäna, men annars har det gått bra. Hur gammal är du? 55. Hur gammal känner du dig som? Ja, 35. Du känner dig så? Ja. Du tränar travhästar också, du har Random Brody V64 avdelning 2. Hur kommer det sig att du börjar ta upp travkarriären igen? Auktion i Tyskland. Så det var inte någon tanke på det, utan då köpte vi en häst, så att på den vägen vart det, och sen vart det mer och mer. Det var lite roligt att hålla på att komma igång igen. Vad är det som är roligt med trav? Ja, allting i princip. Träna och äga framförallt, och sen är det roligt framförallt att jobba med djuren, det är det som är trevligast. Hur mycket analyserar du dina egna skoningar på hästarna och sånt där? Att lägger du ner ett sju jäkla jobb på just dina starthästar, att de ska vara millimeterskodda? Nej, samma som på alla andra. Så noga som möjligt. Det är viktigt som fan, tycker jag. Vad tror du om Random Brody då i V64-2? Ja, men han är bra, vet du. Men sen vet vi inte om 1600 meter om han är tillräckligt snabb i benen, för att han brukar gärna vilja vila på benen lite för mycket. Så att han är lite en dressyrhäst, så att han vill vila på steget. Men lite grann i träning, för att det, han är så svår att träna, så att därför vill jag inte stressa upp han i träning, därför får det bli som övning idag då. Men han är ju bra platshäst. Vad har han för skor då? Han har järnskor fram. Lycka till! Tackar!